Hej, hi, hello. Jag har en dag idag som är en dag när man känner sig som en disktrasa lite. En golvmopp snarare, för håret flyger åt alla håll. Jag har inte mått riktigt bra idag, men sen upptäckte jag den här påsen. Jag har fått lite kläder. En presentcheck. Och en påse kläder senare liksom. Så jag tänkte visa. Alla kläder här i brakade loss på hela whopping 122 kronor. 2 kronor var kassan. Men skåda dessa söta små brallor. Har ingen aning om de passar. Jag vet inte min storlek riktigt. Så ofta köper jag kläder. Ta brallor till. Oj då. De var väldigt röda. High waist. Issy skulle älska de här. Med massa knappar och så. Inget stort fan av jeans. För det är liksom att när man sätter sig så känns det som att hela bröstkorgen faller över kanten. I don't like it. Sen är det 3 tröjor. Det här är så Christmas-aktigt så jag dör. Man bara, vad? Glitter! I love glitter. Någon har fattat att jag älskar glitter. Den här tänkte jag i butiken att okej, den är svart. Men jag fattar ju sen, den är grön. Nu, så här mycket Christmas har jag aldrig haft i hela mitt liv. Ja du, är det någon som vill komma på julparty? Så tänkte jag testa de här och sen tänkte jag, hör och häpna, jag tänkte sminka mig. Man känner sig alltid fräsch när man sminkar sig. Håller ni inte med, people? 122 spänn! 3 tjocktröjor och 2 par byxor. Alltså på riktigt, jag är ju en sån här som bara har massa slafskläder jämt. Jag menar, kanske borde dra för också så grannarna inte får spänn. Så jag testar och sätter på mig första plaggarna så visar jag. Okej, de här var ju jättenice, men då vet jag att det här är i alla fall för stor storlek. Ja, okej. Jag får byta till en storlek mindre. Kan man stå på den här? Ja, okej. För stor. Och jag gillar inte den strama sträv. Ursäkta mig, men vi stoppar där, vi stoppar där. Den här människan, den här, just den här människan är vuxen och klagar över materialet i kläderna. Kan det bli mer annoying liksom? Alltså jag ville bara inflika det. Vem har förvandlat mig till en 3-åring? Snälla, move along with this video. Ja, de här var bättre. Åh, det stretch, det stretch, det stretch. Sånt är skönt, men stretch åker alltid in i stjärten. De här gillar jag, men inte. Jag hatar jeans för det här. Så går jag alltid med jeans. Visst är jag bra på att visa kläder, jag bara klagar på dem. Men de var nice, men ändå inte nice. Sen är det ju bra om man har en liten rumpa och sånt när det är tight. Så jag känner, nej, jag måste ha mjukisbyxor, annars dör folk när de ser mig. Åh, den luktar jättestarkt något medel. Det här var liksom inte min färg, tror jag. Jag vet inte. Ja, kanske lite. Alltså, den är ju för stor. Det är ju smal, men den är för stor. Men jag bländas. Alltså, det är så här glitter, glamour. Bara, jättehärligt. Och man tror att den ska stickas, men den gör inte det. Så man bara, I want to die in this, please. I'm totally messing up my hair now, känner jag. Jag får ju en astma-chock. Ha, vad de luktar. Den här är en storlek större, det är medium. Det känner jag. Den känns jättestor, men åh vad gosig. Får man bara bort den där doften ur de här, då är de ju fett nice. Titta, jag är ett Christmas tree. Vad härligt, I love it. Men när den är en storlek större, där känns det som att armarna har ramlat ner liksom. Det blir kallt här. Det gillar jag inte. Tjocktröjor ska vara varma och gosiga. Alltså, om man bara kan göra ett lift liksom. Skönhetsoperation på tröjan. Då vore det skönt.
Den här fanns bara i medium. Oh, I'm in love. I'm in love. I'm in love. Fattas någon till den rätt, alltså. Jag är ju pro. Härligt, I love it. Nå, vilken färg tyckte ni var bäst till mig? I don't know. Den här var härligast att titta på, men jag undrar om inte den gråa var lite goals. Jag vet inte, jag har inte sett det här än. Oh. This is me. Hello. Nackdelen med den här var att det känns som de är bakfram. Men det är därför de är billiga. Det känns så här, så. Okej, okay, Christmas tree liksom. Jag är trädet och här är varsin kula. Fast där borde kulan vara. Ja, men jag tänkte att jag skulle sminka mig nu också då. Men då tror jag att jag tar en svalare tröja. Det är skitvarmt i Norrköping idag. Okej, då ska jag alltså försöka mitt bästa att få detta face att se något sånär trevligt ut. Jag fattar att ni tittar på detta. Detta. Vet ni vad det är? Ja, det vet ni säkert. Men titta, man dör. Man dör. Det finns allt att välja på. Det är skitbilligt. Vi fick det här av en släkting faktiskt som hade skickat efter det till oss. Jag länkar här nere var ni kan hitta det. Det var typ 250 spänn eller något sånt. Där omkring, kollar själva. Jättebilligt. Det är typ som lip liners, eyeliner. Sen är det som ett litet etui som man då kan välja sin favoritögonskugga och borste då och lägga ner i. Så kan man ha det i sin lilla makeupväska med sig, eller handväska snarare skulle jag säga. En massa nail polish, fast det står nail varnish på det. Några lipsticks och sådär, så man bara min heaven, makeup heaven. Jag vet ju däremot ingenting om smink. Jag kan ingenting, men leka kan jag. Det är jag jätteduktig på, som ni har märkt i vissa videor. Så jag kan väl leka med smink också, tänkte jag. Vi fick ju en massa smink från Elf tidigare. Puder, det kommer ju lite in handy. Highlighter, Moonlight Pearls. Oj, sånt. Det här är från min favofirma. Det är foundation. Det är också foundation, så då undrar jag vilken ska jag använda. Den här har ju Issy klätat sönder formningen. Jag har typ ingenting kvar. Det är den färgen som jag skulle kunna tänka mig använda. Så frågan vilken är bättre. Den är lite mer gul, alltså inte riktigt mig. Så jag tror vi tar den. 30 spänn. Vet ni vad detta är? Ja, det vet ni säkert. Jag visste inte förrän Issy upplyste mig. Det är tydligen vad man ska använda nu för tiden. Hon bara, den brukar kosta 200 spänn, vi köper. Jag bara, okej, vi tar bort något annat ur våran korg, vi köper denna. Jag trodde först det här var en självlysande nattlampa. Men det är så mycket som en beauty blender. Hur använder man en sån? Hon bara, kleta på med den. Jag bara, aha. Ska man göra så här då eller? Nu kommer alla skratta järs av mig. Jag vet inte, nu ser det ut som en maräng. Svist. Nu har jag säkert gjort mega major fel i allting. Här är ju color collecting stick. Okej, correct the red and correct dark circles for light skin tones. Okej, jag har smink i ögat. Men correct the reds, det borde väl vara lite överallt på mig. Jag känner mig som marsipan just nu. Vad mycket det blev. Jättesvårt. Jag har så problem med min syn när det är fel sorts ljus. Ni ser säkert betydligt bättre än jag. Dark circles. Det har väl alltid. Tänker jag man måste ha lite foundation utanpå det där då. Kan ingen på riktigt uppfinna något som gör att man svinkar bort alla rynkor som börjar komma fram? För det är fett deprimerande. Det är som att ju mer man då sminkar så täpps rynkorna igen så de syns så tydligt. Det är som att det spricker upp. Aha. Vad ska man ha sen, kära ni? Vad gör man när man sminkar? Jag tycker ju läppar och sånt sparar man till sist. Och så sen finns det ju liksom... Var har de nu då? Ska testa lösögonfransar. När sätter man på dem då i sådana fall? Är det typ sist? Svårt det här nu. Vi kan ju checka lite här. Bronzer och blusher. What?
bronzer, blusher. Var är man sånt? Blush tänker man. Bronzer då, va? Jag fattar ingenting. Eyeshadow. Det vet jag, det har man på ajerna. Vilken färg dras jag till? Jag dras till någon av de här dras jag till. Den får det bli. Så vilken eyeliner då? Det här är jättesvårt. Vilken ordning tar man saker och ting i? Svart bör man väl ändå ha. Men ska man då sätta lösögonfransar, då är det ingen idé att ha det. Vad är det här då? Ja, den här var ny och bra liksom. Den fastnar på en gång. Ingen humor och hemlighet här inte. Den gör vad den ska. Jag frågar om jag gör vad jag ska. Bendomna då? Ja, det här jag menar. Rynkorna fylls igen med en massa klet. Man bara let me just age in peace without the wrinkles. Jag behöver tops och peta bort mina misstag. Ingen tops nog jag. Tänker vi testar lösögonfransarna. Issa har ju verkligen inte haft tur med dem. Tänk om jag har tur med dem då. Men att hepa sig själv måste ju vara ett stört fett omöjligt. Det är mycket lättare att kläta på någon annan. Okej, men nu är mina ögonlock typ klätiga också. This is very hard. Hur gör man? Var är min pincett, känner jag? Because I have a pincett. Men seriöst, jag ser ju ingenting. Den här spegeln är ju värdelös. Jag har skyllt på spegeln. Ja, det gör jag. Det funkar jättebra. Säkert jättemånga som tror mig. Seriöst, jag vinklar ju skiten ur den då. Hur har jag tänkt det där nu då? What am I doing? Jag ser inte skit. Det funkar inget bra. Jag ser ingenting. Men det skulle bli rätt så nice tror jag man fick fast. Alltså limmet funkar. Issa ska ingen säga om det. Det funkar. Men vi skiter i de här. Jag klarar inte av sånt här. Jag har lim överallt. Varför börjar vi alltid sminka massa och sen ändrar vi tull-linje liksom? Om man då gör det här då. Nu går vi all Cleopatra-style här. Med den limma ögat och snart kommer jag att bli blind också. Nåja. Det är bra, då kan jag ju skylla på något när det blir snett. Okidoki, nästa. Och nästa man till drabbning var en kvinna. Sen kan man ju inte vinkla huvudet hur långt som helst heller. För då förlorar man vidvinkelsynen. Om man bara snälla någon kan jag inte vara nuggla. Det passar jättebra nu. Jag har ju klätat sönder en massa. I'm not very satisfied. Men det är jag aldrig. Det är skitsvårt att få mig satisfied. Jag gillar sånt. Liquid eyeliner är bättre för den liksom fastnar. Så den här med pennen liksom flyter ut sen. Vad brukar man ha sen? Det är ju typ ögonskuggan. Vad lär den nu då? För den med en nedra penseln någonstans. Jo, men det måste, men den sitter ju här. Jag är helt knäpp. Vilken färg då? En väldigt glittrig. Man bara wow, glitter. Glitter och glamour. Jag känner mig typ fett ensam och sminka mig. Jag är ju fett gammal. Så typ ingen gör ju det i min ålder. Jo, bara sådana här affärskvinnor som faktiskt duger något till. Men jag sminkar inte mig. Det är liksom, jag skulle göra det om folk accepterade det mer. Men det är lite svårt. När jag var ung och vacker, då sminkade jag mig jämt. Då var jag liksom så här som att, okej, vad händer nu om brandlarmet går? Och så är jag osminkad. Stannar jag inne då och brinner inne, för ingen får se mig utan smink. Så var jag. Sen kom jag ju på det bästa, det var ju att sova med sminket. Då är det ju okej. Men då började jag få så mycket finnar så tänkte jag att det blir nog ingen eldsvåla.
Det blev det en gång, men då var jag så pass gammal så att jag hade slutat använda mitt smink. Så det kvittar ju då liksom. Don't judge what I'm doing right now because I have absolutely no idea whatsoever. Jag bara gör. Nu skulle jag vilja ha en very nice borste liksom och mjuka ut det här. Men jag får ta mitt lilla finger då. Oh, jag skulle vilja sminka mig som, vad heter hon? Hon är Addams Family, mamman i den filmen. Oh, jag vill sminka mig så. På riktigt, jag ser ut som jag har krockat i en stolpe. Men vänta nu, jag borde ha tagit lite puder. Det kan man ju ta. Jag tror hellre att de puderborste till detta. Ja, nu slutar jag ju glänsa som en Christmas-kula. Tänk vad olika man gör. Och från gång till gång. Det är bevis på att man inte är proffs verkligen. För nu kletar jag över allting jag redan har målat. Man får väl bättra på det sen då. Då övar jag ju. Ta väl den här pennan och bättra på då då. Det vågar jag. För det här är liksom en fake linje under jag kan följa. Ja, det var ju det jag hade planerat hela tiden naturligtvis. Så att jag målade över, det var ju en del av planen. Mm. Ska jag vara riktigt ärlig så ser jag nästan ingenting just nu. Alltså jag skulle vilja ha ögonbrynspenna. Har ingen ögonbrynspenna? Seriöst, vi har ingen ögonbrynspenna. Jag får improvisera i såna fall. Vad är detta? Lifter filler. Vi säger att den här går att använda till det. Men ja, vad det då är? I don't know. Kanske är en ögonbrynspenna ändå. Det är som ganska smart. Man sitter och sminkar sig. Och man har ingen aning om vad man har för produkter. Vad de ska vara till. Vem som har uppfunnit dem. Hur mycket de kostade. Vilket är en nummer de har, men bara jag har ingen aning. Den här sidan ser jag inte, det blir som ljuset blir fel. I don't know. Borde jag väl ha en röd, för jag har typ rött hår jämt. Filler. Men då ska man ha den under och liksom fylla upp ögonbrynet. Hur ser det ut? Jag fattar ju kanske att det funkar ändå. Vad gör man sen då då? Ska man ta läpparna eller ögonen? Eller naglarna borde jag också ta faktiskt. Läpparna. Sen hade vi en läpppenna från Elf också. Frågan är vilken som passar mig bäst. Den tror jag. Nu är frågan, ska jag ta någon av deras läppstift eller Elf? Elf är alldeles för ljust. Oh. Den här du. Som när man var liten och gick på skolan och skulle måla inför linjerna. Haha. Det är det. Okidoki. Jag känner mig ju jättekonstig nu. Det var lite bright color där, känner jag. Är det något mer man brukar göra? Jo, då, det är det visst det. Man brukar stänga locket och lägga tillbaka. Vad tänker jag med? Sen är det ju ögonen. Du förde inte med någon mascara där. Det tyckte jag var lite fel. Lite snålpellar där. Eller är det någon med? I don't know. Elf räddar nöden. Här skulle jag haft lösa ögonfransarna. Fy vad snyggt det hade blivit. För det här är lite litet. Den var inte liksom så volumizing fast den ska vara det. Man bara, har jag ens något på? Eller också är den slut.
Eller också har jag inga ögonfransar att måla liksom. Jag klagar att jag är gammal. De kanske börjar mangla. Men det här tycker jag, det syns ju inte. Jag vill ha de här. I want the lish lash. Because I'm totally lish. Nu är det limmet totaltorkat känner jag. Men det hade varit så nice. Det går ju inte på riktigt. Det går inte ens på låtsas. Det blir som att de blir ovanpå liksom. Jag kan inte få ner dem tillräckligt långt. Alltså hur gör ni som gör sånt här? Det ser ju inte klokt ut. Det är som att de inte går få på tillräckligt långt ner. Nu sliter jag ju bort allt smink jag har gjort. Jag kanske ska låta dem vara. Alltså ofta, någon som är proffs på sånt här, kom hem och lär oss. Nöjd blev jag inte. Det här var verkligen väldigt annorlunda mot vad jag brukar kunna få till det. Då brukar jag ha en stor hemskare spegel framför mig. Då är det betydligt lättare. Ja, ni tänker att jag vågar göra det här ändå. Fett modigt av mig faktiskt. Jag känner mig ju lite för gammal för att hålla på med sånt här faktiskt. Det måste jag erkänna. Allt jag ser är rynkor. Och färger som kanske inte riktigt stämmer överens med mig. För det är svårt. Det var så länge sedan jag brukade sminka mig dagligen. Det var så länge sedan. Så det är liksom inte jag. Jag känner mig inte bekväm. Jag känner mig som att jag lurar folk, fattar ni? Det känns inte ärligt. Det var bara den som föll. Plus att jag nu ska gå och laga köttfärssås och spaghetti. Så jag krampaktigt håller tag i mitt hår för jag känner mig obekväm. Då kommer det ju att skvittra tomatsås över hela fejset. Så jag fattar inte den här vitsen med att sminka mig när jag är en loser som inte har jobb och sånt. Vet du, nu har jag suttit och visat BH:n hela tiden. Det kvittar. Det får man ibland. I alla fall. Jag ska ju gå och lämna tillbaka de byxorna för de passade ju inte. Kanske eventuellt den röda tröjan eftersom det var medium, jag vet inte. Men I loved it. Jag lär nog inte gå till affären så här. Nej, H&M, nej de får inte se mig i smink, så är det bara. För de vet hur man ska sminka sådana där ställen, ni vet. Så att jag då kommer dit och liksom låtsas ha prövat, det ska jag bara skämmas ihjäl. Det är liksom att, okej, helvetets portar, varsågod, öppna och sluka mig nu. Ja, men som sagt va, jag ska laga mat. Tack för att ni tittade, det var jättesnällt. Snälla, inget hat på hur usel jag är, för det vet jag redan själv. Tack så mycket, så nej, krossa inte min självkänsla ännu mer. Ni fattar inte hur mycket hatkommentarer faktiskt påverkar en, fast man inte tror det många gånger. Så tänk på vad ni säger. Okej? Det gäller på Issys videos också. Jag vill inte ha en gråtande dotter, snälla. Så hashtag sprid kärlek passar ju bra att jag inflika här nu då, eller hur? Ha en jättebra dag. Och glöm inte att dela den här kanalen. Vi vill gärna se den växa och det kan den inte utan er hjälp. Så ge mig sminktips särskilt kring de här. Hur får man fast dem? Jag tror inte det var något fel på limmet för det var väldigt kletet. Men jag satt dem alldeles för högt upp och sen kändes det som att jag satt dem så långt ner som de kom i ögat. Och sen rann det lim i ögat och då gav jag upp. Så, tips, tutorials, och pincett har jag men, vi ses i en annan video. Adjö.